Alex? Yes. Du är först ut ikväll. Den tjej du väljer att bilda par med kan ingen annan kille ställa sig vid. Varsågod. Kom igen nu, Alex. Håll dig till planen, snälla. Gör ett val, alltså. Gör rätt val. Fan, vad nervös jag är nu, alltså. Helvete. Ja! Fan, det var inte det här vi planerade. Jag hade det på känn, men jag trodde du visste bättre. Alex? Yes. Du valde att bilda par med Nathalie. Stämmer. Samuel? Yes. Du är näst på tur. Varsågod. Hoppet är väl det sista som lämnar en och nu är allting i Samuels händer. Och be till gudarna. Samuel, yes. Du valde att bilda par med Camilla. Stämmer. Adam? Ja. Varsågod. Tack. Adam? Ja. Yep. Du valde att ställa dig bakom Helen? Ja. Yep. Theo? Yes. Varsågod. Jag ville gå fram och ge en snorloska bredvid han, men jag kände så att jag ska sjunka ner på en sån låg nivå, det gör jag inte. Theo? Ja? Du valde att ställa dig bakom Jennifer. Ja. Marcello? Varsågod. Marcello? Yep. Du valde att ställa dig bakom Josie. Jesper? Yes. Du är sist ut ikväll. Ja. Varsågod och ställ dig bakom den tjej som du vill bilda par med. Mina tankar är synkade med Marros och det är inga konstigheter. Jag vet vad som kommer hända nu. Jesper? Yes. Du valde också att ställa dig bakom Josie. Stämmer. Josie? Yes. Du har Marcello och Jesper bakom dig. Mm-hmm. Varsågod och berätta vem du vill bilda par med. Alltså, fy helvete, kan det kännas värre? Absolut inte. Det här är de jag har kommit närmast inne i huset, så det här suger verkligen. Fan, jag vill inte göra det här valet. Jag vill ha kvar båda. Helvetes jävla skit! Den jag vill bilda par med är... Marcello. Jesper? Yes. Det här betyder tyvärr att det är du som får lämna. Mm. Du kan komma och ställa dig här med mig. Yes. Hur känns det? Nej, det är ju inte kul att stå här. Det här är ett slut som inte jag hade räknat med. Men om inte spelet går att ta sig vidare med tre pålitliga tjejer, då är det någonting fel på spelet och inte på spelen, tycker jag. De nya grabbarna tror och känner kanske nu antar att de har gjort ett klokt beslut. Men, Tycker du inte att de gjorde ett klokt beslut? Vi hade kunnat bygga ihop en stark fyra tillsammans och du kan stå där och skratta du, Samuel. Skratta bäst och skratta sist. Mm.
ser jag också då efter Paolo åkte igår. Paolo åkte igår och du åker det idag. Kan det ha varit jag som stod lite för det också? Ja, precis. Jag klickade med vakterna mest så de valde min sida. Sen om det är unfair eller inte, det är en definitionsfråga. Har du några sista ord till de andra? Ha kul. Ge varandra kärlek. Låt SR-tåget rulla vidare. Är det ett löfte? Det är ett löfte. Jesper, tack för din tid här på Paradise Hotel. Tack så mycket. Kan du ta farväl av de andra? Tårarna håller på att komma, men det är för att jag trivs här och jag vill stanna kvar och jag är här för att vinna. Och att åka ut på sådana här sätt, då, det är förnedrande. Det som går vem ska bli utanför, det menar jag verkligen. Tänk på att spela ett spel bara. Ja. Skaffa ovänner i sista ordet här inne. Smutskasta lite andra i onödan. Det finns vissa personer man inte kommer sakna överhuvudtaget och det finns en person jag kommer sakna och det är Maru. Det absolut roligaste har varit att få spendera ett par veckor med Marcello i Paradise Hotel. Låt oss förtroende till det. Ja, alltid, det kommer aldrig stanna, du vet det. Ja, nu är man som hemma. Han var skönt att vara tillbaka. Hej. Jesper. Hallå. Nu står du här alltså. Uff, du är vacker. Jävlar vad du är vacker. Nu gör vi den här säsongen helt maxad. Nu jävlar, nu åker vi alltså. Full fart. Lite annorlunda ådre på din. SR-tåget kommer och vi kommer köra över er allihopa. Hoppas ni gillade klippet. Om ni gjorde det så borde ni klicka på prenumerera och till lilla klockan bredvid knappen för att inte missa något. Ni kan också se hela avsnitt av PH på VR Free.